Alltså Dan, du kan inte köra så här snabbt att jag blir fan rädd på riktigt alltså. Let's go guys! Let's do this! Leroy Jenkins! Men du säger hastighet hela tiden. Så fort går det! Va? Upp i 40. Nu vänder vi. Nu ska upp i höger. Akta! Alltså de, du kan inte köra så här snabbt, jag blir fan rädd på riktigt.